ligger på min absoluta favoritplats på hela jorden, nämligen på Gotland. Allting är så otroligt vackert här. Färgerna, naturen, de gamla husen, loppisarna och blommorna. Och när jag har varit och hälsat på vänner som har hus här så har jag alltid varit otroligt sotis. Men nu har jag och min man Pontus köpt oss ett alldeles eget hus. Halva grejen kan man väl säga med huskärleken var ju att jag ville inreda och fixa och piffa och göra i ordning och sådär. Och det här köket var ju lite för tråkigt för husets charm. Lite för mycket nya material och praktiska lösningar. Jag sa, det här ska vara ett mysigt lantkök. Då ryker plastskivan! Hejdå! Den vill vi inte ha. Och sen överskåpen på samma vägg. Ett till skåp på andra väggen och så har vi testmålat och målat tre väggar. Så att det är igång kan man säga, köksrenoveringen. Ja, välkomna till min gotländska sommardröm. Följ med in, kolla hur det ser ut.